your engine. Hon är född 1943 i Long Beach i Kalifornien. Har bytt både skepnad och nationalitet flera gånger. Hon har haft många män och kvinnor och är bland det vackraste jag vet. Får jag presentera? Daisy. Daisy är en Douglas DC-3 från 1943, alltså, som började sitt liv direkt in i brinnande krig, men som sen har bytt, som sagt, både nationalitet och skepnad flera gånger. Vi ska ta en liten flygtur över Stockholm och prova på hur det känns. Vi ska träffa piloterna och vi ska titta lite närmare i historiken runt Daisy, som när hon flög med SAS hette Fritjof Viking. Det är bara att kliva på. Så jag hoppas att ni får en trevlig tur alltså. 3, 6, 9, kontakt. Thank you.
Först och främst, tack för en hemskt trevlig flygtur med Daisy, Erik von Rosen, Anders Ahlberg och Bengt Bolin som är purser. Jag skulle vilja veta varför ni håller på med det här flygplanet och flyger. Det är det roligaste som finns nu när man är pensionär, så har ju flyget kvar genom Daisy. Och att flyga med Daisy är att flyga med hela 1900-talets trafikflyg. Är det så att ni slåss om att få flyga? Ja, nästan. Det är tur att vi har de som är pensionärer, för att vi som flyger aktivt idag, vi arbetar så pass hårt så att vi hinner inte flyga lika mycket som de är. Och det behövs inte bara piloter, det behövs annat också, purser. Ja, vi behöver några här också. Vi är väl en 8-10 stycken som kan variera. Men jag är ju oftast ledig på dagarna sedan mina pensionärstimmar har kommit in här, så att jag kan alltid ställa upp när som helst. Men alla, från piloter till pursers till tekniker, alla jobbar ideellt, stämmer det? Flygande veteraner är en ideell förening. Vi opererar, eftersom vi är flygbolagsanställda eller har varit det, som om det var ett flygbolag. Med markpersonal, tekniker, ramppersonal, piloter, kabinpersonal. Så som flygbolaget sköttes när DC-3 var i drift i SAS och Linjeflyg. Men med moderna regler och efterföljning av de reglerna? Självklart, vi flyger enligt samma regler som alla trafikflygplan. Det är alltså något som vi har som heder. Det ska ni ha heder av också. Hur brukar folk reagera när de har flugit? Ja, det tycker jag, de flesta är väldigt glada och tacksamma, och det förstår man ju, för att det är ju vi också som får vara med här utan att säga för mycket. Det är fantastiskt roligt, och det tycker de flesta. Återigen, jag ber att få tacka så mycket, och jag hoppas att vi får tillfälle att komma tillbaka till flygande veteraner och Daisy. Tack så hemskt mycket. Tack för att ni kom tillbaka.